Kommer någon streama så man kan sitta och titta lite? Jag vet att Salsan brukar ju streama. Det blir helikopterstream i så fall. Det finns på Twitch vanligtvis. Har han någon länk? Kommer nog. Jag vet inte om han kommer. Ja, jag tänkte jag skulle streama. Och jag kan skicka. Vem var det som frågade? Victor Grön. Victor Grön. Ja, jag skickar den till dig. Jag känner att den här simulatorn kommer att kosta en ganska mycket pengar när man behöver lolla på. Lätt värt det. Oh ja. Nej, fan, jag hade ju bara några timmar på mig att gå och köpa Viggen innan det här trail gick ut. Så jag passade på att köpa den så jag kunde fortsätta. Ja, det var bra gjort. Ja, det är en helt underbar kärra att flyga. Ja, fy fan. Ja. Jag satt bara läst igenom där manualen och nu kan jag ju mer än vad jag kunde dagen innan, så det går ju framåt. Exakt. Ser ni en laserpekare nu? Ja. Bra. Är det någon som är ny som inte var med tidigare idag? Jajamensan. Frans. Välkommen Frans. Det är Stick som har lurat in mig här, så första gången jag flyger med RAF också. Mm. Det är på Sticks. Då kommer han ta dig under vingarna så då. Precis. Ja, ja, ja. Är det någon som inte anmält sig och skjutit upp sig? Ja, vart tyst. Siven, ser du alla du här? Fick Dalle, en fem grupp med Dalle där på dig, Siven. Ja, ja, det är okej. Han har inte kommit över en stick, så det här var dumt. Väntar en minut till, sen kör vi igång. Punjab ser jag inte i listan, men han ska flyga. Ticker, vi hoppar ner i Viper en sekund. Ja. Ja, men det är Bratt, ja, just det. Fan vad du byter namn. Så ja, då ska vi köra igång. Jag ska bara dela igen så att vi ser vad vi pratar om. Välkomna alla till Squad Night. Det var ju ett tag sedan vi körde. Sist var 14 december vi körde sån här. Skälet att vi inte kör riktigt nu är att tiden för oss som gör de här har försvunnit i stort, tyvärr. Det kommer bli lite mer sporadiskt nu i vår. Förhoppningsvis så ska vi försöka sätta igång någon typ av mission make-utbildning så vi kan bli fler som gör det också. Men vi kommer bli någon gång lite sporadiskt då och då för att det är himla kul. Men nu kör vi! Vi ska flyga Operation Desert Anvil. Streaming kommer att förekomma så att vi ska alltid följa Nosics regler och även idag. Bakgrund. Det är den 22/1991. Klockan är 06.40 på morgonen. Det regnar lätt. Den 2 augusti 1990 invaderar Irak Kuwait i ett försök att införliva den lilla gulfstaten i Irak. En FN-resolution gav Irak ett ultimatum att lämna Kuwait senast den 15 januari 1991. Annars skulle en koalition med FN-mandat tvinga de irakiska styrkan att lämna landet.
Operation Desert Shield sätter upp som USA:s Storbritannien där de tillsammans med 33 andra koalitionsmedlemmar samlar över 2200 flygplan och över 1 miljon man i Saudiarabien. 6 hangarfartygsgrupper sänds till området där de opererar för både Medelhavet, Röda havet och Persiska viken. Irak lämnar inte Kuwait och koalitionen inleder Operation Desert Storm på natten den 17 januari, det vill säga för 5 dagar sedan. Massiva anfall från koalitionen ämnar slut Iraks militärinfrastruktur och decimerades landstyrkor innan egna trupper sätts in. Irak har svarat med att skjuta skuddmissiler mot både Israel och Saudiarabien i ett försök att få Israel att gå med i konflikten och på så sätt få andra gulfstater att lämna koalitionen. Uppgift: Joint Task Force NOSIG baserad i Medelhavet och Jordanien har fått uppdrag att slå mot irakiska enheter som avfyrar skuddmissiler från norra Irak samt slå mot den infrastruktur som dessa enheter använder sig av i sina operationer. NSG-17 är stationerad utanför Turkiets östra kust eller sydöstra kust och ska med kryssningsmissiler slå mot skuddenheter i norra Irak. NOSAF är stationerad i Jordanien och ska slå mot samsystem, skuddenheter och infrastruktur kring H3-flygbaserna i nordvästra Irak. Infon finns i era flygplan och helikoptrar, kanal 1 eller 101 om vi nu pratar på Viggenspråk. Det här infon finns även inne i briefingen. Vi NOSAF startar generellt från King Hussein där vi lyssnar på ATIS det första vi gör för att veta vilken bana som gäller. Vi har en carrier som ligger långt här uppe och den har tackan 666, en gillet 6 och seglar i 0-12 grader. Vi har en tanker, Shell, uppe i södra Turkiet och vi har Arco som flyger här. Vi har även en Magic, en AWACS, både i Jordanien och i Turkiet. Operationsområdet för NSG 17 är här uppe i norra Irak och för NOSAF i nordvästra Irak. NSG stationerad utanför Libyens kust ska med kryssningsmissiler slå mot skuddenheten i norra Irak och NOSAF ska med stationering i Israel och Jordanien slå mot samsystem här vid 2-3. Snabb genomgång vad ni ska göra. Colt 1 och 2. Ni ska slå mot en kraftstation som förser H3-baserna med ström. Sekundär. Det är en som inte tar sig in i ordersalen. Hood ska vara med och han kommer inte in. Han har inte någon rättighet, säger jag. Men jag kan hjälpa honom. Ja. Bra, vi fortsätter. Yes, thank you. Colt, sekundärt mål, slå mot ammunitionsdepåer och fordon sydöst om H3-Southwest. Bor, slå mot irakiska markenheter vid gränsen mot Jordanien. Ding, ni ska slå mot skuddenheter i norra Iraksöken. Hawk, ni ska eskortera Stingflight. Uzi, ni ska slå mot landningsbanorna på H3-fälten. Sedan har gått kapp. Python, ni ska slå mot samsystemen först SID och sen köra DID mot dem. Cowboy, ni ska gå en djupare strike och slå mot skuddenheter i nordvästra Irak. Dodge, ni ska neutralisera en EVR-station och sedan slå mot flygfältet Roshid. Och Chaos, ni ska göra samma som Dodge. Nu kommer jag ta det här i en annan ordning, beroende på vilken ordning saker ska ske. Dodge, ni startar nära gränsen på FARP Paris. Ni flyger mot Waypoint 1. När Python rapporterar att de har nått sin Waypoint 2, då påbörjar ni anfall mot EVR. När ni har slagit ut EVR, då meddelar ni på gemensam kanal 241-243 Open Door. Fortsätt sedan att bekämpa fientliga enheter vid EVR-stationen och sedan fortsätt till Waypoint 3 och bekämpa fientliga enheter där. Är det några frågor? Dodge eller Chaos? Bra. Gå vidare. Python. Vi startar King Hussein. När vi har nått Waypoint 2, alldeles ovanför H4-fältet, då rapporterar vi Mockingbird på gemensam kanal. Vi väntar här tills Dodge och Chaos har rapporterat att de har slagit ut EVR-stationen.
När de har gjort det, inleda anfall och slå mot samsystemen vid waypoint 3, 4 och 5. Vad vi vet så ska det finnas ett SA3 vid waypoint 3, ett SA2 vid waypoint 4 och ett SA3 vid waypoint 5. När det är utfört, återgå till H4, ladda om för DID och eventuellt slå mot enkla klusterbomber och slå mot samma waypoints för att se till att vi även förstör launcherna. Fråga Python. Nej. Bra. Colt, ni startar King Hussein. Ni håller vid brytpunkt 2. Precis som alla andra rapporterar ni Mockingbird när ni har kommit hit. När EVR-stationen rapporterat den utslagen och Python har rapporterat Open Door för att de har slagit samman systemen, då går ni in och anfaller. Era waypoints ligger så här lite konstigt som ett sätta, men grejen är att från 4 en nallpunkt är 28 km rakt mot kraftstationen. Vid nästa anfall, om ni går och laddar om, så om ni då flyger via 6 till 7, alltså går från 2 till 6, då har ni direkt 50 km från ammunitionsdepån. Ert första mål ser ut så här, en kraftstation. Ert andra mål ser ut så här, ammunitionsbunkrar. Frågor, Colt? Vi ska alltså göra 2 anfall med omladdning emellan. Ja. Ni ska verkligen säkerställa att ni slår ut kraftstationen. Det här är sekundärt mål. Okej, och lösenordet för anfall, var det Open Sky eller Open? Ja, Open Sky, då kan ni. Ja, just det. Du sa något annat innan. Så. Ja, jag kommer sammanfatta på slutet. Så vi förflöjt lite. Ja. UC, starta King Hussein. Som alla andra väntar vi waypoint 2 tills rapporteras att det är stationen och samsystemen utslagna. Sedan finns era banorna som jag slår på waypoint 4, 5 och 6. Kan också ladda om vid H4. Frågor, UC? H4 verkar ju inte ha någon ATIS, så jag antar att vi landar samma riktning som vi får. Absolut, ja. Exakt. Bra påpekat. Inga frågor. Cowboy, starta King Hussein, ni startar sist. Ni går upp och lägger vid Arco och ropar när ni har kommit till Arco. Fyller på tankar. När samsystemen rapporterat utslagna, då ska ni slå mot skuddenheter som ligger här vid en gammal flygbas vid waypoint 6. Vi vet bara att det finns samsystem här. Vi har även sett mobila samsystem mer norrut, så att lägsta höjd gäller vid anfall. Frågor, Cowboy? Bra. Det här är en bild vi lyckas ta in ett molntäcke. En gammal flygbas. Vi har sett det står 2 launchers. En i södra banänden och en 3/4 upp. Det står även lastbilar här vid vägslutet. Där det verkar vara ammunition. Liggande fler robotar på lastbilar. Sekundärt mål. Launchers primärt. Sekundärt mål lastbilar. Bor, ni startar. Håller waypoint 2. Sen påbörjar ni ett anfall. Det finns en gränsstation här. Patrullera om ni hittar några enheter längs den stora vägen österut. Och se om ni hittar, bekämpa alla synliga markenheter. Vi har inga egna markenheter i norra Irak här nere. Fråga Bor. Bra. Sting, nu går vi upp till NSG. Startar här uppe i viken. Flyg via waypoint 1 så ni går utanför Syriens gräns. Vid waypoint 2, när ni når här, då kommer ni få koordinater av SAS-enheter som har följt och spårat ett kompani med skudd under natten. De kommer ge er höjd och GPS för via radiomenyn. Ni får en, kommer upp ett meddelande av dem. Ni har Shell som ligger i samma bana som er, lite längre västerut. Minimera eventuell flygtid i Syrien.
Syrien är inte med i koalitionen. Likväl så är de ju fullt medvetna om att vi flyger runt dem. Men för den internationella säkerhetens skull ska vi icke gå in i Syrien om det inte är absolut nödvändigt. Frågor på det, String? Ni kommer få två stycken, två gånger. Det finns två stycken grupper med skudd här som vi förhoppningsvis ska kunna identifiera. Så i två omgångar kommer ni förmodligen få meddelande vad ni ska slå mot. Inga frågor? Klart, klart. Bra. Håk, ni och Enfield, ni följer med och skyddar Sting. Inga konstigheter. Jag har en fråga. Ja. Koordinaterna, ser vi dem i de meshes history? Där kan man ju se. Ja, de ska komma fram där också. Koordinaterna kommer ligga fram i 3 minuter. Ja. Så att det ska finnas tid att skriva av dem utan problem. Ja. De kommer komma i en radiomeny som en bild här uppe till er i vänster, i högra hörnet om ni inte gjort några ändringar. Så att det ska inte vara ett problem. De är även satt i den ordning så att ni ska programmera in det i vapnet som en waypoint och sen skjuta mot det. Ja. Yes, sammanfattning tar vi senare. Är några frågor, några oklarheter? Ikväll så kommer uppdraget startas när jag säger till. Vi kan inte gå in och sättas innan. Vi springer ner i vår egna, vad heter det, flighter nu. Och så ses vi här min klocka 20.45. Och vi ses här 20.52 om 7 minuter. Flight leads. Okej? Okay. Bra. Tack. Då kan ju helikopterna hoppa ner i Dodge för samverkan. Gunnar, är det Black Shark 3? Eller är det de gamla? Det är treorna som ska uppdaterade. Yeah. Vet du om de är satta på realistic alignment? Eller? Det vet jag inte. Jag har nog bara... Merman bytte bara från 2 till 3. Okay. Så jag kan inte säga om de är satta så eller inte. Ah, okay. Jag hoppas verkligen att han byter också. Annars är det 2 år ni flyger med. Hejdå. Då kommer det inte att funka för mig. Men okej. Okay. De ska vara bytta till 3. Ja, jättebra. Yes, hej. Storm, du sätter dig med, du skulle vara och heter Marshall då, va? Det stämmer. Ja, och Gallo, du är ensam. Du hade ju en... Han är one man army så det är lugnt. Ja, precis. Ja. Du hade ju en kumpan, men han försvann. Ja, vill du sitta så kan du hänga med oss i Viper ett tag. Eller hänga med grabbarna som är kvar här. Ja, gör det. Vi hörs här nu. Hej. Ja, hej. Nej, den är kvar.
Ja, du också. Det gick ganska fort att prata med den flightleadern, va? Med blixtens hastighet. Vart skulle du flyga då, Viktor Grön? Vad sa du? Vilken kära ska du flyga? Jag ska inte flyga någon. Ingen alls. Jag tittar på Twitchen på när de pratar och allting. Ja. Du kan ju gå in på servern som spectator också, tror jag. Ja, absolut. Absolut. Annars hade du Miragen? Nej, jag har ju tyvärr inte den. Nej, det var synd att du visste det. Hade du kunnat installera den på lån bara så hade du flygit Mirage ikväll. Ja, men faktiskt. Men jag kommer inte sitta så jättelänge så jag tittar lite. Vilken är du väl förtrogen med? Ja, hyfsat. Det blir bara bättre och bättre. Ja, men det är egentligen inget supermärkvärdigt på söndagar. Men jag fattar om du kanske bara vill lyssna in en gång. Ja, men visst. Nej, det kommer bli många mer gånger. Ja, vad säger du, Gallo? Det har varit många genom åren. Vad sa du? Det har blivit några skådnights genom åren här. Jo, det stämmer faktiskt. Man börjar känna sig gammal. Men vi satt och funderade på om det gick att logga flygtiden. Men sen kom vi på att det kanske inte man vill att det ska loggas. Man tittar på siffrorna. Nej, jag har ju, alltså Steam kan man ju se hur mycket man har spelat. Och då blir man ju lite mörkrädd ibland när man går in och tittar på vissa spel. Jag vet inte, men det hade faktiskt varit kul om man hade... Jag fattar inte varför de inte gjorde det från början, typ virtuell, flygdagbok. Ja, men loggboken, den loggar ju bara single player missions, så att det borde inte vara så svårt att få in... Nej, jag kan ju tycka att det är samma skript i princip, va? Ja. Allt är i molnet. Precis. Det var rätt fint. Men jag måste ändå säga det, seriositeten i den här gruppen med hur allt är upplagt, det är ju sjukt jävla roligt att hur det seriöst är, men samtidigt som jävla välkomnande att vi börjar få vara med. Det är en fin fasad och sen när det kommer till kritan så ligger vi gruset allihopa efter. Nej, men jag gillar det verkligen, för det är verkligen välkommande fast man är ny, men ändå är det seriöst. Ja, men det är väl härligt att höra. Det är väl det vi vill att det ska vara, eller hur? Ja, men visst. Absolut. Från Colt då, dubbelkoll, löser vi bättre. Hello. Open Sky på vilken frekvens? Jag ska vänta två sekunder. Ja. Vi ska göra så här. För det första inte, det är Open Door. Jag sagt open fel. Door är det sista, ja. Precis, Open Door. Så här, vid sammanflattning för flight leads. Alla flight leads här nu. Ja, tror du. Yes, i ordningen då. Det som kommer hända, Dodge OK och startar på Farpen, håll vid waypoint 1, invänta att Python når waypoint 2. När Python rapporterar om Mockingbird, då inleder Dodge OK anfall mot EVR-stationen. De ropar open door när EVR är utslagen. Okej? Okay? Yep. Då, det är ert jobb, sen fortsätter ni. Fixed wing för NOSAF. Vi startar Boar, Python, UC, Colt, Cowboy, den ordningen från King Hussein. Samtliga rapporterar Mockingbird när de når Waypoint 2 och Cowboy rapporterar när de når Arco 4. När Dodge och Chaos har rapporterat Open Door, då inleder Python sitt anfall och de rapporterar Open Sky när de har bekämpat SAM. Och då inleder alla andra sina anfall. Open Sky är lösenordet för... För att påbörja anfall, ja. Ja, precis. Innan det så lägger ni er i en ja, runt H4 Waypoint 2. Ja. Och ligger runt. Och Open Sky. Då. Och då har vi gått någon tid att starta och kan vänta där. Vänta. Ja, och det är 243 kanal 101 eller kanal 1 för oss. Det är förprogrammerat. Okej? Okay? Ja. Startordningen för NSG 17. Enfield, sen Hawk. Flyg via Waypoint 1 till norra synsgräns. Upprätta kapparna Waypoint 2-3. Sting upprättar patrullsvingar och väntar information från SAS-enheter. Två olika skuttgrupper har identifierats och ska bekämpas. Ni kommer få två eller tre olika GPS-koordinater för att slut varje gång. Så att det kan bli totalt fem GPS-koordinater. Så det gäller att ni fördelar målen
Sting. Jajamän. Gallo i A10 håller, väntar tills vi andra sig, eller vi ropar Open Sky, och då inleder och rensar vägen österut. Ja. Frågor? Ja, frekvens. Vi som inte tillhör jakt och så vidare, vi lyssnar av 243 då, eller ska vi lägga oss på 266 eller? Nej, vi har en gemensam, 243 gemensam. Sen kan du prata med AWACS via IS, alltså enkel kommunikation, så den ligger över. Ja, okej. Okay. Eller med mig, om du vill. Ja, precis. Med Elias här. Ja, men då är det ändå bättre med Elias här. Perfekt. Elias finns då på 252. Jo, jag sitter och ser det. Men vem ska Oden prata med? Oden pratar, de har en egen. De pratar helikopterna. På, nej, Oden pratar med uppe i Sting och dem. Ja, de norra. Okej, okay. Då fattar jag. Mm. Okej. Okay. När vi närmar oss fälten, då rapporterar vi att vi lämnar 242 och går in på respektive ATC. Vi använder samma ATC-kanal för H4 och för... Nej, förlåt. Nej, vi vet allt det. Det finns separata ATC-kanaler. ATC-kanaler för H4 och King Hussein. Frågor? Bra, då kör vi. Vi kommer starta igång missionet relativt snart. Så lycka till och hoppas vi har så kul. Och så kommer jag avbryta ungefär 10:15 och kalla hem alla att då be return to base. Båtfolket bör vara ligga i varvet i stort sett då. Och göra en K1-landning med tanke på vädret. Amen. Bra, lycka till hörni. Tack. Hej.
33. Wind 271 at 7 knots. Ceiling 9,500 broken. Slight rain. Visibility 2.2. Temperature 16.2 Celsius. Altimeter 29.95. Remarks. 1014 hectopascal. QFE 279.5 or 9.46. And information X-ray. This is Ramat David, information X-ray. Runway in use is 33. Wind 271 at 7 knots. Ceiling 9,500 broken. Slight rain. Visibility 2.2. Temperature 16.2 Celsius. Altimeter 29.95. Remarks. 1014 hectopascal. QFE 279.5 or 9.46. And information X-ray. Pull up. Altitude. Request rearming. Copy. Rearming complete.
Medicheck. Springfield 1, airborne. Tornet på 3-1. Ja, det är tornet. Jag skulle vilja taxa till bana 3-3 på starten. Du är välkommen att taxa till bana 3-3 och starta. Taxa till bana 3-3 på starten. På 3-1.
fighter flight Fighter 1, Fight and flight checkar in på 243, går mot waypointet. Alla ut. Python 23 checkar in. Python 72 checkar in 243.
3-1 har nått waypoint 1 och grann mot waypoint 2. Dodge 9-1, väntplats, waypoint 1. Python Flight Flyger, vi har 3,5 till upp. Vill du ta EVR-en eller 57-an? Ja, jag låser EVR-en. Ja, då går jag på 57-an. Sen kan du gå på de målen som är norr om EVR-en. Bakom er, vi har visat på målen också. Vi har en ZSU och två fasta AAA. Ja, visar. Hörde ni också konvojen som passerade förbi precis och som gick, gick ner mot flygplatsen? Svar ja. Jag har kontakt på eller med dem också.
ser en patrullerande ZU-23 i bakgrunden också. Fate of flight, family waypoint 2, Mockingbird. Okej, 2-1, family. Copy. Right.
tomorrow. Fokusera på BMP, ser du BMP och Z23 fasta emplacement? Jag har tagit den norra fasta typ då. Nej, du tog en Jeep. Och copy. Jag ser att den lever på fram, men då tar jag BMP så får du ta emplacement. Uppfattat. Dodge från Kaos, tappat visuellt på den här konvojen. Fortsätt att söka. Ja. Två, jag ser inga större farliga mål kvar nu. Det kan vara att de skjuter från byggnaden kanske, men det är bara jeepar och sånt kvar. Så vi kan gå närmare och så tar vi dem med kanoner och raketer istället. Ja, kompis. Såg du om jag träffade den här norra? Ja, träffar. Ja, tar du från norr så tar jag från söder. Kom. Dodge från Kaos, vi rör oss söderut mot flygfältet. Kom in söder. Dodge, kom. Ganska. All flight, Mockingbird. Gå mot Waypoint 3, vi leder attack. Dodge 9-1, återvisuellt konvojen. Vi är fortfarande prioriterade när man vill. Ja, i och med att den är rörlig så vet vi ta ut den, men så får vi stationera den. Kanske inte på något engage. Kom igen. Byter till Gallo, det är inte öppet. Vi är inte klara med vad det är. Jag byter till Gallo. Antingen det eller står någonting bak. Ganska. Kommer igen.
ta höger. Ja. Python 7-3 Magnum. Python 7-1 Magnum. Kompli till vänster. Jag lägger väl någon nu. Python 7-3 Magnum. Python flight, open sky, open sky. Python rapporterar Open Sky till att samtliga andra flighter kan påbörja sina anfall i södra sektorn. Python 7-2 Magnum. C6-1 Open Skies.
Cowboy åt ett Mockingbird-skift att bli tankt. Fencing in.
Fighter Flight lämnar 243 för att landa på K4 av Jarmark. Så anfaller första målpunkten om cirka 30 sekunder.
Cowboy 8-1 på kanal 1. Vi hittar aldrig någon tank. Vi går nu mot H4 för att göra tank och se om vi kan fortsätta upp på en tank. På 3-1, Rifle. Meddelar att samtliga banor på irakiska sidan huvudbanor utslagna. Portrait, right.
Är det någon på den här kanalen som jagar konvojer på marken? Båtar 1 jagar konvojer men har inte sett någon. Går istället och attackerar AAA på flygbasen. Ja, rutan E34 ungefär, möjligtvis E24. Där tog jag ordentligt på stryk av en konvoj. EF34. EF34, båtar 1. Ja, Erik Sigurd 34. En väg som gick, ganska stor väg som gick nord-syd. Där stod det en lång konvoj med rätt mycket som sköt på mig. Stäng 4-1, long rifle. Utsi, fence out.
Viking 47 Magic 245. Stingler. Sting Magic, fientligt företag. Magic, kan du upprepa det där? Sting 450, fientligt företag på klockan 6, avstånd 65, minskande 34 000, två kontakter. Uppfattat, klockan 6, 34 000, fientligt, klockan 6. Ring 43 är upp på Magic. Stäng lyssna. Kontakta Magic 252.
Jag ser patternet till för att få landning. Checkar in på gemensam för ett andra anfall. Python 73 lämnar gemensam. Går in på ATC och 4. Altitude, pull up, pull up.
Cowboy 8. 2. Cowboy 8 är ett checkar in 243. Vi börjar mot HS 3.3 för anfall på skattet. Warning, autopilot.
emergency package. Två stycken är rote. Fence in. Anfaller H3 och H3 Southwest. Python 23 på kanalet. Python 370.
71 at 7 knots. Ceiling 9500 broken. Slight rain. Visibility 2.2. Temperature 16.2 Celsius. Altimeter 29.95. Remarks. 1014 hectopascal. QFE 27.95 or 9.46. And information Yankee. This is Ramat David, information Yankee. Runway in use is 33. Wind 271 at 7 knots. Ceiling 9500 broken. Slight rain. Visibility 2.2. Temperature 16.2 Celsius. Altimeter 29.95. Det är coolt. Återvänd till H4 parkerade. Bra jobbat.
H4 Bravo 3-1 är på långkanal på bana 2-8. Altitude. Landa, bana 28. Rock.
Gick det bra? Hur? Vad gick bra? Ja, gick allting bra? Ja, sådär. Det var väl, det var lite för få helikoptrar tror jag. För det var ju ganska hårda med målen. Så många har varit ute slut på ammunition. Ja. Det var ju tur att man blev nedskjuten då så man kunde ta ny. Det var väldigt mycket att skjuta på, så det var väl kul på så vis, men det skulle varit lite mer helikopter. Ja, min uppgift var att kolla konvojer, men jag såg inte en enda. Nej, okej, okay, nej. Så jag gick på de här H3 flygbaserna ställs. Ja, precis. Ja. Men det gick lika bra det? Ja, jo, det fanns mycket där, men de där Heinz, nu fanns det ett gäng, men de tålde ju rätt många Hellfires innan de pratade med sig. Ja. Börjar de bli klara de andra eller? Ja, jag har ingen aning. Nej, okej. Jag vet några som skulle... Ja, den är Ussi som landar nu på H4, så de är nog klara. Ja, just det. De andra vet jag inte riktigt. Vi har någon sån här bankbusters. Det finns ju mycket bunkrar som är röda som man kan skjuta sen. Ja, precis. Där kom en lirage utan skärpningen. Nej då. Ja, det går flygande då till. Där kommer en F6. Ja, då kommer nu alla in. Ja, okej. Det var väl kvart över. Det är 11. Så då skulle jag ropa att alla går tillbaka. Ja, okej. Ja, okej. Tjena. Tjena. Hallå. Hur långt bort ligger farten från att landa, Emil? Vad är det i stacken nu? Okej. Halloj. Halloj. Hallå. Då har Avris fått tillstånd att landa så... De är på väg ner. Yes.
Är det du som tappar stjärnfenan, Stick? Ja, jag måste säga att den flög oförskämt bra med tanke på hur mycket som var borta. Men det var inte mycket ro på banan, känner jag. Vi börjar ändå. Finns det några helikopter jägg kvar? Här. Ja, det är väl typ jag då, tror jag. De andra är stuckit. Ni var ju klar för en dryg halvtimme sedan. Hur har det gått? Ja, vi är väl inte klara än, känns det som. Jag hittade ju på en konvoj till här som jag precis blev nedskjuten av nu också. Så. Ja. Det finns lite kvar. Yes, men det är precis helikopter, yes. Men ni slog ut EVR och det som var runt flygplatsen. Ja, precis. Absolut. Men det är väl lite helikopter som står kvar på plattan, men de verkar ju vara, de är ju stationära, men de verkar ju tåla det mycket. Ja. Givet det här. Du... Mirage-hänget, har det gått för er? Förväntan. Vi slog ut i princip allt på första svängen. Mm. Alla huvudbanor och nästan samtliga taxibanor. Sen åkte vi hem, laddade om. Och så tog vi ut de två sista taxibanorna som egentligen nog var rätt korta att starta på. Men vi tog ut dem också. Vi tog ett stryk, både jag och tvåan, men vi klarade oss hem och landade. Och Jäger, vad tyckte du? Ditt första squad night? Spännande. Jag hängde inte riktigt med där, men du ledde mig jättebra, så jag hängde på dig. Så jag hade ju inte riktigt koll var jag var alltid. Men första andra landningen är en Mirage i 50%. Lyckades, så jag är nöjd. Låter bra. Bra, bra, lätt, Dick. I Gallo då? Hittade du något? Ja, jag patrullerade efter konvojer, men jag hittade den enda. Okej. Okay. Så jag gick på de där H3 flygbaserna istället och rensade på AAA. Yes. Det blev en hel del. Så gick jag tillbaka till H4. Kanon. Och task? Funnits ett bra, perfekt seed-aktion från hela flighten. Sen så vår D-aktion blev väl lite lacking. Annars bra kommunikation mellan oss och alla andra flighter, tyckte jag. Och ja, funnits ett bra flight. Vi tappade ett plan på vägen hem efter vår sida. Nej, det var när vi skulle göra D-den. Flög lite för lågt, lite för långsamt för att tog AAA. Och våra hjältar i AIS då? Hur har det gått för er för Colt? Jo, visst, anföll fabriken först. Den vid 7.5. Mm. Och vi var fyra plan. En Dalle som kom, han hade ju inte Syrienkartan. Okej. Okay. Så att han kunde inte vara med. Vi var fyra stycken. Men vi satte alla lasterna i fabriken, så den betraktade vi som helt utslagen. Yes. Sen tillbaks H4 och ladda om. Och när vi starten där så hade jag fått punktering, så jag voltade i starten där. Men de andra tre for iväg och slog ut ammunitionsförråden och lastbilar på den andra målet 7. Så att jag skulle påstå att vi slår ut allt. Mycket bra. Däremot så hade vi problem med en MIG och lite luftvärn på vägen hem som sköt ner två plan. Okej. Okay. Jag ser. En MIG 29 eller? 21. Okej. Okay. Med IR-robot. Så att det fanns ingen varning någonstans. Nej. CV1. Okej. Och hur gick det för Cowboy då? Ni hade lite tekniska problem. Vi hittar inte någon tanke. Tack, han verkar ha ballat ur på den. När vi skulle åka hem så fick inte vi in tackan på G.
King Hussein heller. Okej, okay, H4 fick vi in. Okej. Okay. Men inte på tanken när vi skulle hitta den. Nej. Så jag hade fel på INS:en. Jag hade alignat fel på något sätt. Så jag hade röd flagg och grejer. Hittade ingenting. Och sen så tänkte vi att då får Ticke leda oss till tanken istället. Och så råkade han flyga oss på waypoint 1. Men då såg vi, vad heter det? AWACSen. Så vi började jaga AWACSen. För vi trodde det var tanken. Ja. Så att det blev total kaos. De låg ju i molntäcket där också. Så det blev ju en extra dimension av svårighet att se. Ja. Och sen bestämde vi oss för att gå ner på H4. Jag fixade min INS-navigation. Och sen så startade vi. Flög iväg till målet. Och pangade ut en skuddenhet. Missade den andra. Tick gick på ett anfall igen. Och kanske sköt ner sig själv. Och sen flög jag hem på att landa. Yes. Så har vi haft det. En detalj till också då. Atis på King Hussein sa Ramat David. Ja. Okej. Bra, tack. Ska jag justera det. Ja, en Hornet kvar uppe i luften. Ner. Och hur har det gått för Sting då? Någon i Sting Flight? Robin? Ja, vindsnabb här. Vi tog i alla fall några av målen på marken. Jag vart själv nedskjuten vid första kontakt med fientligt flyg, så att jag vet inte hur det gick för dem sen. Men ni fick koordinater så ni kunde knappa in och skjuta mot. Ja, precis. Se att ni träffade. Mm, vad bra. Yes. Vad bra. Har jag glömt någon grupp nu? Bra karmsör. Så där var sista hornetsen på marken. Mm, bra. I så fall så tack så hemskt mycket för att ni vill ha med och flyga. Det som sagt kommer inte bli riktigt lika ofta som vi gjorde i fjol när vi körde nästan varje helg. Jag vet inte när nästa gång blir, men om ett par veckor i alla fall. Tack för att ni flög med mig ikväll. Får se när det dyker upp någonting nytt. Tack för att, tack så mycket. Kul. Tack för att ni tog Gunnar, det var jättekul. Mm, bra. Jag gör en tråd och om det är någon som vill lägga upp bilder också på som vanligt. Mm, fint. Ja, vi hörs.